Hej, jag är i Gränna på sommarkväll i Gränna och ska sjunga här precis. Och nu hör ni Idol Martin här i bakgrunden. Supertrevlig kille. Och Attack är här ikväll och Jan Johansen bland annat. Kommer bli en jättehärlig kväll. Vad vet jag? Jag tror att det kommer bli jättehärligt. Hejdå! Sommarkväll i Gränna hamn. Jag ska sjunga min senaste hitlåt, Se på mig från 1995. Vad fräscht. Ja, fräscht. Trumslagarnas pojke, det är du. Det känns fräscht. Kanske en kväll i juni. Och det där är din stalker. Han är helt normal. Ja. Jag vill ha en madrass. En madrass? Ja, det drager. Det drar. Det drar. Ja, det är allsång i Gränna och det är galet kul. Hej! Hej! Vi är alltså i Gränna och här idag är det allsång. Det är en härligt massa människor som är med och jag naturligtvis. Och ja, du är också med. Ja. Vad gör man inte utan Jan Johansen? Alla allsånger behöver en Jan Johansen. Men jag är också här och jag ska sjunga Kärlek snart, vilket känns jätteroligt. Och ja, jag är laddad och sugen och vi kör. Hela dagen, man är på hela natten ska man slappa. Oh, hela natten då, finns du upptäcken dig. Au, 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 au. Oh, hela natten, på hela dagen. Oh, på hela natten ska man slappa. Oh, hela natten då, finns du upptäcken dig. Au.